Ett av årets riktigt tunga teman är ekonomi. Vi har haft en hel del aktiviteter tidigare under året och vi kommer att ha fler innan det är dags att fira nyår. Nu ska vi diskutera externaliteter. Det är ju så att ett företag påverkar ju miljön runt omkring företaget, den naturliga miljön och samhället. Och dess, den ekonomiska påverkan av miljön kallas för externaliteter. Men hur värderar man externaliteter? Och kan den värderingen användas som ett argument i arbetet med Smart Maintenance? Det här ska vi diskutera den 11 november klockan 9 till 12. Det är 3 timmar. Det ska vi göra tillsammans med Thomas Rydberg, Endrick Johansson med flera från IVL som jobbar väldigt mycket med den här frågan. Det här är väldigt allmänbildande och det ger oss många spännande argument. Hoppas verkligen att du är med då. Hej!